Under senhösten förmultnar björklöven och blir till föda för nya maskar och insekter som snart ska växa och ta över i jorden. Pantersnigen lägger sina ägg i små klasar. Efter en månad kläcks de och de små nyfödda sniglarna kryper långsamt ut ur sitt hölje. De gamla sniglarna har nu gjort sitt. För att skydda sig mot kylan söker de upp något frostfritt gömställe. Men där ska de snart somna in för alltid. Den mörkna trädstammen faller långsamt sönder i regnet. Spåren som syns i barken är angrepp av barkborren. Välkommen till Önskedrömmar. Programmet där jag, Rickard Svan, uppfyller just dina drömmar. Ni som tittar på mig ikväll, slut ögonen. Luta er tillbaka. Vad är era önskedrömmar? Säg det. Att Rickard Svan bor hos mig. Bättre kan ni. Ett nytt hus. En ny bil. En ny familj. Att Rickard Svan bor hos mig och älskade med mig natten lång. Är ni klara? Då vet ni vad ni ska göra. Håll tummarna tillsammans med mig. Och så säger vi. Uppfyll min önskedröm. Jag är strax tillbaka. Anita. Jag heter Rickard Svan. Och jag uppfyller dina önskedrömmar. Natten bjuder pantersniglarna upp en märklig parningsdans. Båda är hane och hona på samma gång. Och hornen som växer ut är deras hanliga könsorgan. Upptaget. Oj, ursäkta. Snart färdig. Anita! God morgon! Tack! Kommer du? Gunnar, vad är hemligheten? Otroligt god soppa. Jag menar, fisken, potatisen, spadet. Mm. När ska du ge dig iväg? Mm. Tack för maten. Otroligt god soppa. Mm. Han ska ut ikväll. Ska han inte? Det är ju mitt hus. Mitt hus också, Gunnar. Ja, i så fall får han sova på soffan. Livet är ingenting man får. Livet är någonting man tar.
Så ligg inte bara där i soffan. Kom och tävla med oss i önskedrömmar. Jag vet att du har en hemlig dröm. Och jag vet att du kan få ett så mycket vackrare liv om du bara vågar. Du kan få vara hos mig. Här för alltid. Och allt du behöver göra är att sluta ögonen en liten stund. Tävla om nya Volvo V40 i kvällens avsnitt. Jag har sovit i 3 timmar. Berätta, vad önskar du dig mest av allt just nu? Vad gör du? Jag vill bara sova. Vill du att jag ska slänga ut honom? Gör vad som helst. Bara jag får sova. Tjena Gunnar. Jag lånar den här. Ja. Ta, det är min morgonrock nu. Vill du det? Nu! Är det det du vill? Är det det här du önskar dig? Ha? Berätta för mig, Gunnar. Berätta för mig om dina önskedrömmar.
Han är försvunnen. Verkar så. Ska vi inte ha frukost i sängen, du och jag? Ja, det tycker jag. Se på mig, kom se på mig. Jag vill viska några ord till dig. Jag är ensam, jag är trött. Jag vill hålla hårt om dig. Kom till mig, ja kom till mig. Kan ej gråta mer så kom till mig. Himlen öppnar sina portar snart. Men först hålla hårt om dig. Dröm ett tag, ja dröm ett tag. Ser du stjärnan som lyser klar. Den är vår, ja den är vår och ger oss hoppet var. Dröm och se, ja dröm och se. Den kan blinka mot oss mer. Vad den sker så ber jag dig att stanna här hos mig.